Han skulle kunna vara min son. Är det någon han har respekt för så är det för mig. I'm the woman. Här kommer han, Sean the man. Hello. Fan vilken kick det är att komma upp hit alltså. Helt sjukt. Det är alltid roligt att åka liksom utanför Stockholm. Vi var nere i Malmö och gjorde ett jobb och kom fram en tjej till mig och så sa hon så här: "Sean, jag ska åka utomlands. Jag ska vara borta i 5 år och jag ser fram emot att lära mig massor av olika språk. Massor av olika språk. 5 år ska jag jobba. Idiot, 5 år språk. Vad ska du göra? Berätta för mig." Hon skulle vara borta 5 år för att lära sig språk. Man behöver inte åka utomlands för att lära sig språk. Varenda förortsunge här inne kan minst 5 språk var. Det är bara gå till vilken förortscentrum som helst. Gå ner på förortscentrum Flemingsberg, där jag är ifrån. Du går in dit, du går in på Johnny's Livs. Du bara, "Shlomo Johnny, aider bahad, shalom, aider bayalo, aider naknem ala." Du går in i videobutiken, han är spanjor. Man bara, "Hola Carlos, como está? Muy bien, gracias. ¿Dónde está la film Terminator 3? Está aquí, gracias amigo, gracias." Du går in i godisbutiken, han är afrikan. Man bara, "Mugambo, negana magamimi, ni negana bogam." Vänta, jag ska klia min kul. Och så kommer en svenne förbi. Svennen bara, "Ursäkta, jag letar efter den adressen. Vet du var det ligger?" Då säger man, "Förlåt kompis, inte kan svenska." Jag tycker språk. Jag gillar språk. Jag tycker det är jätteroligt att prata om språk. Vet ni vilket språk som är det absolut sexigaste språket? Vet ni? Persiska. Ah, fy fan. När en kvinna pratar persiska. Tänk er, persisk tjej, hon bara, "Hejsan! Vilka vackra ögon du har! Kan jag få ditt telefonnummer?" Det är sexigt! Jag har varit tvungen att byta nummer och så här efter Stockholm Live och lite andra grejer. Och det var en snubbe som ringde, de här rasisterna, alltså de är fett roliga tycker jag. En snubbe, han ringde, han säger så här: "Hör du din jävla blatte? Du är inte välkommen här, fattar du det? Åk tillbaka där du kommer ifrån, stick!" Och jag jiddrar med han lite grann. Jag bara, "Du gamla, du fria, du fria." Som tur var han la på, jag kan inte resten av texten. Om han hade fortsatt. Lägg på! Grejen är det här, är man från förorten, spelar ingen roll hur tuff du än är, hur cool du än är, hur tung du än är, hur kaxig du än är. Finns en snubbe i Sverige som skrämmer skiten ur alla blattar från förorten. Hasse Aro från Efterlyst. Men ibland är man så jävla mycket förort och blatte, men ibland är man så jävla mycket svensk och svenne. Det är ju så. Jag satt hemma för ett par veckor sedan, plingar på dörren. Kollar utanför, står 2 snutar. Ja, eller hur? Jag har varit också så där. Ibland är man så mycket svensk, ibland är man så mycket blatte. Och jag är från förorten, men jag vet, du skvallar inte, du golar inte, du tjallar inte. Men jag är så mycket svensk när jag snackar med snuten, så jag öppnar dörren, jag hör mig själv säga: "God afton, konstapeln." "Ja, vad verkar vara problemet?" Och snuten säger till mig så här: "Ja, det är lite högljutt här runt omkring, vi vet inte vad det är, så vi går runt och kollar." Och jag hör mig själv säga: "Men det är absolut inte här, konstapeln." "Ja, precis kom hem från jobbet, vet du, jag jobbar på skattemyndigheterna." "Men kolla trappa upp hos turkfamiljen, de är fan illegala invandrare i badrummet, de jävlarna." "Eller trappa ner hos zigenarna, de är fan kanadagosjackor överallt, säljer skiten hur mycket som helst." "Eller högst upp har du Slatnava från Estland, suck fuck change position 50 euro, det är bara att ta bort dem här. Jag golar ner hela huset." "Jag golar ner hela huset."
Men det är så, man reagerar olika på olika situationer. Så är det. Vet du vad det är största skillnaden? Största skillnaden när man reagerar, det är mellan svenska tjejer och invandrarbrudar. Stöt på en svensk tjej någon gång. Och stöt på en blattebrud. Fy fan vad det är skillnad alltså. Tro mig, jag har gjort det många gånger. Gå fram till en svensk tjej. Grabbar, efter nu helgen, gå ut och festa. Ni går fram till en svensk tjej. Och du säger till henne, vill du dansa? Den enda reaktionen du får av en svensk tjej. Du säger, hej, vill du dansa? Hon kollar på dig och så säger hon så här. Gud, vad patetisk du är. Jag är här med min syster. Hej då. Men, gör samma sak med en blattebrud. Hon flippar på ett arsle på 0,3 sekunder. Jag skämtar inte mer. Vad är det med blattebrudar där handen och huvudet hela tiden? Jag säger, hej, vill du dansa? Hon bara, vem är du, idiot? Lyssna på mig, din jävla B-kändis. Jag bajsar på lobby, jag bajsar på Melodifestivalen och jag bajsar på Stockholm Live. Vänta, jag bajsar på Stockholm en gång till. Snacka lite mer skit, min brorsa Ahmed. Det här, han knullar dig och din mamma. Kärlek, respekt, Sean the Man, tack.